God afton. Den nattbio som börjar om ett par minuter, det är mycket ovanligt slag. Filmen heter Fritz the Cat och den är från 1971 och den bygger på en tecknad undergrundsserie från 60-talet av en man som heter Robert Crumb. Filmen är regisserad av en annan man som heter Ralph Bakshi, en då ung amerikan som gjorde sin långfilmsdebut och som blev världsberömd praktiskt taget över en enda natt. För när Fritz the Cat premiärvisades i Cannes 1972 så blev den raskt en sensation och filmfolk från hela världen slogs om platserna på biograferna för att se den. För det är sällan man får se någonting väldigt roligt och fräckt och nytt på biograferna. Och det här var nytt och roligt och fräckt. Fritz the Cat, den är alltså en rolig, oanständig film också som har stött många, väckt viss sedlighetsdebatt. Men vem är då katten Fritz? Jo, han är raka motsatsen till Disneys gulliga julhjältar. Man skulle kunna möjligtvis kalla honom för en yngre kusin till Kalle Anka. Utan Kalle Ankas hämningar och frustrationer, men med samma fräckhet och glada gå på varandra. Fritz, han är en mycket cool katt. Han är en ung hippie som struntar i skolan och som beslutsamt kastar sig ut i New Yorks hippa nöjesliv med hasch, brudar, orger och polisslagsmål. Fritz, han är alldeles respektlös. Han fruktar varken Gud, polisen eller djävulen när han tar för sig ut av tillvarons alla glädjeämnen med glatt humör. När man ser om den här filmen Fritz the Cat efter 15 år, då är det som en hälsning från ett sorglöst 60-tal som för evigt har gått förlorat. Redan när filmen gjordes så var den egentligen en slags intelligent nostalgisk betraktelse, ett muntert entusiastiskt avsked till hippie-revolutionen. Hela 60-talet passerade vi. Här finns studentrevolutionen, black power, knarkromantik, marxistisk jargong, sexuell frigörelse. Allt skildrat med samma fräna ironi. Inte för inte så kallades Robert Crumb, som alltså har gjort en serie på vilken filmen bygger, han kallas för hippie-generationens onda genius. Filmen Fritz the Cat, den är stötande för många säkert. De som tycker illa om fula ord och sexuell lösläpphet på filmen, de uppmanas således att lämpligen göra något annat närmast 2 timmarna än att titta på Fritz the Cat. Men ni som tycker om uppsluppen anarki och total respektlöshet, ni får säkert roligt.